Så frågade jag någon gång, så grabbar, ni ska inte komma med och yoga. Aldrig i livet. Ja, jag var ju så långt ifrån verkligheten. Kan komma och tänka, han går ju aldrig lär sig. När du får in andningen ordentligt, då får du till och med bättre balans. Så ibland så kan de ju säga så här, men alltså idag, det gick ju jätteenkelt med balansen. Och ofta är det ju för att de har hittat in i andetaget ordentligt. Det gäller att få som ett flyt, som, ja, som hon säger, ett flöde. Och när man får det där flödet, då går varje övning så mycket lättare. Nej, men det blir som en meditation. Mm. Och har ni stärkt bäckenbotten nu? Nej. Deras magmuskulatur märker de ju, så att de har fått mindre problem med ryggen många utav. Så att det har ju alltså gjort jättemycket, men balansen är ju det de säger mest själv, tror jag. Och de är ju helt fantastiska. När jag tog på mig strumporna förut så låg jag. Nu kan jag sitta och ta på. Så har det gett, det har det.